första gången jag skulle leverera en bil så ja, men gå och kolla om du har dina vinterhjulrätt så här, dubbat eller odubbat i rekonden. Så jag bara, ja, jag kollar. Och så bara, rekond, vad är en rekond? Är det en person i en avdelning? Och så bara dubbat, odubbat, hittar bilen. Bara, hur ser man skillnad på dubbat och odubbat? Och så gick jag tillbaka till min chef, du, hur ser man skillnaden? Och han skakar på huvudet, bara, gud, vad har vi liksom... Vad har vi gjort? Ja, vad har vi gjort? Och efter ett år bara... Tada! Det är det här jag kan. Det är inte så jävla viktigt, dubbat eller odubbat. Hallå, tjena och välkomna till Loungepodden. Idag ska vi träffa en av Loungepoddens månadens säljare. Hon heter Sabina Cicek, Cicek. Jag säger Cicek, men man ska säga Cicek egentligen. Ja, och kolla, jag sa båda. Men du var grym, du ja. Var nära. Ja, men det... Vad härstammar du från efternamnet? Jag har föräldrar som kommer från Turkiet med kurdiskt ursprung. All right. Så vi är kurder, men Cicek är på turkiska och betyder blomma. All right, fint. Ja, tack. Ja. Och välkommen hit. Tackar. Du är ju en, tänkte jag säga, en anställd. Det låter ju jättestelt. Du jobbar ju på Volvo. Ja, precis. Vi säger medansvariga på Volvo. Medansvariga? Ja, oj, vi alla är vad svenskt det lät. Ja, men vi alla är ansvariga för bolaget. Liksom. Ah, okay. Finns ingen ovan och under. Ja, det var verkligen inte meningen att låta ironiskt där, men det var så här, ja, snyggt. Det känns 2018. Ja. Välkommen, och du är ju säljare på Volvo. Sen ska du få berätta lite grann mer vad du gör. Du gör ju mer än bara det, ska man inte säga, men du gör mer än så. Och som ni kanske, ni som har lyssnat tidigare, så vet ni ju att jag heter Time Mascafari och jag träffar en säljare eller en account manager eller en business developer runt om i Sverige. Hittills har det blivit faktiskt bara Stockholm. Och ni får jättegärna tipsa mig om ni känner någon som är riktigt jäkla vass, så som Sabina är. Så får ni, ja, det är du, det vet jag. Och då är det bara mejla till hello@saleslounge.com eller gå in på saleslounge.com eller följ oss i våra sociala medier på Instagram, Facebook och LinkedIn. Följer du oss där? Ja, faktiskt. På LinkedIn följer jag. Snyggt. Mm. Men då har vi två kvar som du ska gå in och kika på. Vi löser det. Och så får du ge oss 5 stjärnor i podcaster också. I alla fall ditt avsnitt. 5 plus. Exakt. Vi har försökt få till det här ett tag. Sorry. Du gick och fick hjärnskakning. Det är inte helt okej, alltså. Nej, men man måste ju prova det också. Det är alltid... Allting har en första gång. Ja. Jag vet ju inte ens vad som har hänt. Jag tänkte så här, berätta det i podden. Det är riktigt bra poddsnack. Är det dumt? Är det oskönt? Är det oempatiskt? Alltså, det är väl mer pinsamt för mig, för nu väntar alla på en riktigt bra story. Men jag gick in i en dörr. Okay. Det är så pinsamt. Alltså. Okoordinerat. Ja, ibland går det undan för mig. Och jag tror att den här porten skulle öppnas utåt, men den öppnades ju inåt samtidigt som jag gick in i den. Så att... Ja, det kom en smäll där och sen körde jag på liksom, tänkte att det där är en bula på huvudet, man gör ingenting. Och sen kom det sakta men säkert, började liksom falla ihop och energin försvann och huvudvärken kom och hamnade på akuten och blodtrycket var för lågt och det var liksom, ja, så jag isolerade mig här i några dagar och sov. Drog ner rullgardinen, brukar jag aldrig göra. Men jag sov i några timmar. Okej, men du blev lätt störd liksom, eller? Av ljus och ljud och så? Ja, precis. Det var liksom dunkade och ja. Har du svårt att vara ner eller? Förut. Nu har jag lärt känna mig själv. Jag är väldigt god vän med mig själv idag. Men annars så har jag varit svårt att liksom sitta ner. Har du haft nära på att gå in i psykiska väggar och sådär också? Absolut. Ja. Det är så man växer som person. Oj, ja, det var... Har inte du gått in i väggen? Lyssna inte på det där tipset, kids. Det är så... Nej, men alltså, jag har varit nära på. Jag har inte gått in. Jag fattar exakt vad du menar. Nej, man måste ju ta reda på varför man är där, varför man mår som man gör, och så får man liksom backa ett steg ur sig själv och sen försöka hitta verktyg för att gå vidare liksom. Ja, jag fattar. Nej, men alltså, pusha limiten är ju, det är ju helt klart. Det är bara kom ut lite fel så här. Men du har hjärnskakning så det är lugnt. Men hur är den, alltså, var det en lättare hjärnskakning eller?
Ja, det var lättare. Ja. Så det, vad säger läkare om det? Vad ska man göra? Man får inte träna eller? Egentligen. Nej, jag hade ju bokat träningspass den dagen. Jag bara, gud, jag undrar om jag ska gå på så här cross-training idag. Och han bara, ingen träning. Jag bara, ah, sorry. Det farliga är om du får en tillsmäll ganska snart. Men just nu försöker jag. Är du hetsig allmänt? Jag har mycket energi. Enormt mycket energi. I tonåren kunde jag inte hantera den energin. Men idag har jag jag har konverterat den till rätt saker, kan man säga. Okej, okay. Men, ja. Men när lärde du det? Hur märkte du att det är dags att curba det här? Liksom? Ja, det var väl lite i karriären. Som barn så satt man i skolan och man var liksom snabbt klar med en uppgift och man var uttråkad, man kollade klockan hela tiden och liksom man ville göra nästa sak hela tiden. Och alla hängde inte med och man var först upp och räckte upp handen. Jag var en plugghäst, ja. Men det var så här, jag tävlade mot mig själv hela tiden. Och jag fattade inte, jag tyckte att jag var så annorlunda. Liksom, varför tänker inte folk som jag gör? Varför vill inte alla göra lika mycket som jag vill göra? Jag kunde ta med min bästa kompis, vi var 9 år gamla på äventyr, vi bodde i Uppsala. Jag bara, du, jag har studerat den här vägen till andra sidan Uppsala när jag åkt bil med mina föräldrar. Ska vi inte cykla dit? Så här. Hon bara, okej. Okay. Och så cyklar vi från typ Gamla Uppsala till Sävja som är typ x antal kilometer. Och bara utan GPS, utan telefoner. Och sen hem igen. Och liksom, jag var så här, jag behövde göra något mer hela tiden. Okej. Okay. Har du inga sömnbehov? Jag är nattmänniska, en morgonmänniska. Okej. Men så du gillar inte att sova med andra ord? Nej, jag kan sova ibland. Efter 3 veckor kan jag sova ut liksom till klockan 11 eller något sånt där. Men helger går jag upp jättetidigt och kör. Ja, och... ah, okej. Okay. Kul att du är här till slut i alla fall. Ja, tackar. Spännande att få höra lite grann kring din bransch, bilbranschen. Mm. Det ska bli skitkul. Är du själv intresserad av bilar? Borde man kanske vara, eller? Jag har blivit, men mitt största fokus är människor. Bilar är liksom en jättefin bonus. Mm. Det är så kul att testa bilar på banor och se nya modeller och vara först på bollen och testa alla dessa nya tjänster. Fälgar är så kul. Fälgar? Okej. Okay. Men spinners? Ja, svarta. Men det är ju människorna som har liksom attraherat mig. Och man får träffa så mycket fantastiska människor, både internt, externt, nya kunder. Det är alla åldrar, det är alla liksom bakgrunder. Så att det är det som har lockat mig mest. Varför är det så fett med människor då? Alltså, alla människor bär på sin story och är sin profil. Och de kan alltid lära sig så mycket. Det är lite det du gör här. Du sitter och bara tar emot massa nya bilder av människors syn på världen, idéer, tankar, erfarenheter. Det fyller mig med energi. Jag gillar att lära mig något nytt av människor jag träffar. Du är från Uppsala? Ja. Vilken del är Uppsala? Jag är uppvuxen i Nyby. Okej, okay. All right. Jag är själv från Uppsala. Jaha, också. Vilken del? Svartbäcken. Är från, nu bor jag i Fålhagen, jag bor kvar i Uppsala. Jaha, kul! Jag visste faktiskt inte om att du var från Uppsala. Inte jag inte. Nej men gud, vilken skola gick du i? Tunabergsskolan, alltså okay. Högstadiet och sen Linnéskolan som har lagt ner, gjorde jag. Okay. Var gick du någonstans? Jag gick Cadenstam och sen gick jag Lundellska. Okej. Okay. Skrapan. Fina skolor. Jättefina skolor. Lundellska. Men jag var ju 2 världar, jag var liksom plugghästen. Och sen hade jag min liksom ortens sida. Ja, men så här, jag träffade några kompisar från Stenhagen och fortfarande vänner med dem. Men det var lite grabbar som hade väldigt mycket kul och jag hängde med dem rätt mycket. Så det var så här, men jag pluggade, det var naturvetenskap och liksom fokus på plugget samtidigt. Så du kunde balansera både att ha skoj och sådär och skolan? Av en konstig anledning, ja. Idag skulle jag säga att det är tur. Hur menar du då? Nej, men alltså att jag lyckades balansera det. Jag hängde ju med grabbarna och så var det ju... Var det stökiga grabbar eller? Vissa av dem, ja. Och sen jobbade jag samtidigt och pluggade. Så att jag tror att jag kanaliserade ut energin. Vad jobbade du någonstans då? Då var det på restaurang. Jag började ganska tidigt i den branschen. Okej. Okay. Började när jag var 13. Just det, din familj hade restaurang innan? Ja, pappa och mamma alltid efter restauranger och drivit dem ihop och... Så när vi var barn och det var sommarlov eller helg, då fick vi hänga i restaurangerna. Så det var jättekul tills de köpte en
restaurang ute i Öregrund i Roslagen. Mm. Du kanske känner till det, i och med att du är från Uppsala. Ja, absolut. Ja. Jag vet, restaurangen känner jag inte till. Nej, restaurangen heter Bryggan, men okay. Öregrund är ju så här sommarort som absolut. Alla åker till. Ja. Och när sommaren började när jag var 14 där, så... Hur gammal är du? Jag är 33 idag. Okej, okay. Vi är nästan lika gamla också. Gud, alltså att inte vi... känner varandra. Ja, förlåt. Märkligt. Öregrund. Nej, men så jag hamnade där i Öregrund. Pappa satte på mig ett förkläde. Bara, såg man ut och nu ska vi jobba här och driva sommarrestaurang. Och jag bara, med mina kompisar ute och badar på Frishov liksom. Mm. Han bara, nej men vi ska jobba. Jag var ju väldigt introvert tills jag var typ 22. Är det sant? Blyg eller? Ja, blyg. Jag vågade inte prata. Det hände mycket i mitt huvud. Mm. Men jag vågade inte prata. Och jag tyckte så här, jag var alltid den kompisen som man inte kom ihåg. Utan man träffar ett gäng och säger, det är därför du inte kommer ihåg mig. Det är därför också. Vi har säkert hängt hur mycket som helst. Typ bara, jag började vara den där längst bak som var tyst. Som var skum. Det var ganska vanligt att jag liksom träffade människor i tonåren och de bara, ah, presentera sig. Jag bara, vi har redan sett. De bara, har vi? Okej, okay. I mitt huvud var jag såhär, varför kommer du inte ihåg mig? Men jag har ju träffat några, jag träffade den ändå. Ska jag säga att jag har träffat den här personen? Ska jag inte säga att det? Så bara, var man tog tyst det där. Nej, men jag insåg att det var så här. Då trodde jag att det är någonting fel på mig. Som man tror i tonåren, i världen, absolut. I moden och liksom. Så det var något fel på mig, men där fick jag sätta på det här förklädet. Jag kommer ihåg mitt första bord jag ska servera. Och så bara, hej, vad vill ni ha? Liksom. De bara, har ni hel eller halv karaff? Jag bara, fan, vad är karaff? Jag bara, ursäkta, jag ska kolla. Så gick jag tillbaka. Har vi karaff? Ja, vi har karaff. Så gick jag bara, vi har karaff. Vitt eller rött? Jag bara, vitt eller rött? Gick tillbaka. Jag bara, vitt eller rött? Ha vin så här. Och tredje gången jag kom tillbaka, då var det så här, en dam som var väldigt, vet, visste vad hon kunde, bara, har ni ingen rätt personal här och du kan ju ingenting, och så fick jag världens utskällning. Grät du då? Nej, men jag var så här, något måste vi ändra. Okay. Så då tänkte jag att det är så mycket kunder här, så jag kan ju testa en hel sommar och bara försöka få till det här. Någon kväll hamnade jag liksom bakom baren och städade där och folk ville ha drinkar. Jag drack ju inte. Men det har format mig ganska bra. Jag insåg snabbt att olika kunder ville olika saker. Jag började se ett mönster. Jag såg att här kan man få bra med dricks. Liksom, om jag sparar här under hela sommaren, bara fokar på dricksen, så kommer jag ett helt år sedan i skolan och bara ha liksom, jättekonstigt. Men jag fick en lön också i slutet av sommaren och så tog jag dricksen plus lönen. Och pappa sa det då att så det här är det du ska klara dig på till nästa sommar. Mm. Och jag bara, shit, okej, det är 42 veckor till nästa sommar. Delar det här beloppet i 42, det är x antal kronor i veckan. Och om jag inte spenderar pengar på 5 veckor, då har jag så här mycket pengar. Och så bara körde jag på liksom, fick ett kort i handen. Ett visakort dessutom, gjorde fel på banken, pappas företagskontakt där. Men så att det började i den vägen någonstans. Så de gav mig ganska mycket ansvar, jag ville ha det ansvaret. För jag hade ju mycket energi, jag kunde ju springa på alla kunder och ta hand om väldigt mycket. Hur länge du är det? Oj, tills jag tog examen på universitetet. Mm. Och sen, vad gjorde du då? Då blev jag bankrådgivare. Oj, oj, oj. Jag hade pluggat ekonomi med koncernredovisningsinriktning. Okej. Okay. Ja, men jag är liksom från en kurdisk familj och då, pappa har ju lärt oss. De har ju haft det jättetufft och så har de kommit till Sverige och så har de gjort allt de kan för att liksom, det är viktigt att kämpa och göra det bästa av det du har. Så de tyckte att det var viktigt att plugga, för de har ju lärt sig sina föräldrar. Utbildningen och utvägen liksom. Ja, och jag vill ju liksom, jag är ett mellanbarn, så jag vill ju göra allt mina föräldrar tycker att man ska göra. Mm. Så jag hoppar på den här utbildningen, naturvetenskap, pluggar jag bara för att det var också bra, så här, då kan man bli doktor. Jag var ju så ointresserad av det, men körde på. Hamnade på universitetet, tyckte det var så tråkigt efter ett år och tänkte bara, det här vill inte jag göra. Så jag pluggade in ett år. Mm. Och blev klar tidigt. Okej. Okay. Körde du den där kalkylen igen? Så här, om jag gör det här så blir det Det var så här, om jag är på biblioteket 9-18 så mina vänner är på sitt jobb. För alla hade ju fått jobb och det är ju lite jobbigt när alla tjänar pengar och kan göra saker. Och så ska du själv sitta där och räkna kronor och vara fattig student. Fan, det är ju bra disciplin med tanke på att du inte gillar det heller. Ja, men det är så här, om jag tar mig an någonting, då gör jag det till 110%. Annars har jag slösat min energi. Okay. Så har jag lagt ett år på det, då är det bara lika bra att slutföra det. Varför tänkte du inte jag skiter i det här? Jag går det fanns ju ett sånt alternativ, men det är så här, antingen eller.
Så tänkte jag så här, tar jag den här examen så lägger jag den i ryggsäcken och så behöver jag aldrig mer tänka på det. Sant. Jag har ändå börjat. Mm. Så jag sa till mina vänner att jag har ett jobb till vardags, så jag sitter i biblioteket och så kör jag 9-18. Nej, men plugga är ju inte svårt. Alltså det är bara struktur. Mm. Du vet så, där är den tentan, där är det seminariet och så får man köra på. Där upplevde jag också att så här, människor var ju olika. Det påminner mig om restaurangen att så här, jag ska göra det här projektarbetet med den här personen och hon fokar alldeles för mycket på bokstäverna och detaljerna och jag vill ju mer se, komma till resultatet och göra stora visionen. Och jag upplevde så här, men jag anpassar mig till henne så att vi blir klara snabbt. Men jag insåg också att här måste jag lära mig att det finns olika typer av människor och jag vill bara slutföra min uppgift och då måste jag möta dem där de är så att vi tillsammans kan slutföra den här uppgiften så fort som möjligt. Mm. För jag har alltid bråttom, jag vet inte varför jag har bråttom. Men... det är den här energin. Ja, det var väl det. Så jag tog min examen och sen var jag klar. Sen var det banken då? Ja, för att det här med att sitta och räkna i ett litet rum, det var inte riktigt jag. Jag var ju fortfarande väldigt introvert, men så hamnade jag på banken och fick träffa människor. Och gick igång på att stå bakom kundtjänst. För en gång i veckan så skulle det stå i så här kundtjänst och ta emot spontana besök. Och resterande dagar ska jag sitta i bokade möten och rådge om aktier och liksom skapa bolån. Och jag bara så här, älskade att stå och ta emot spontana ärenden och inte veta vad kunderna ville, men att jag skulle få ta reda på det och lösa det och liksom... Vissa kollegor tyckte det var jättejobbigt för de hade inte kontroll över läget. De visste inte vilka frågor som skulle komma in. Och då berättade jag det faktiskt för en vän ända över en fika och sa det att gud, jag älskar det här med människorna, men så tråkigt med bolån och papper. Och han var bisäljare då, så han sa så här, men du Sabina, vi söker säljare och jag tror att du ska börja jobba med oss. Och jag tänkte så här, gud, alla våra killkompisar vill ju bli bisäljare. Det var ju så hett och så här, bilbranschen var ju så coolt. Och jag hade inte intresse för bilar, men lite grann så, men inte på det sättet. Varför jag? Men sagt och gjort, jag hamnade på intervju med hans försäljningschef och vi klickade, sen gick jag vidare till säljdirektören och satt där, hade jättebra samtal och han bara, kan du bilar? Jag bara, nej, människor kan jag men inte bilar. 80% är ändå känslor så 20% fakta kan jag lära mig, liksom. Det är inga problem. Snyggt. Riktigt snyggt. Så att vi lämnade mötet, jag fick jobbet. Första dagen på jobbet så hade en kollega på Volvo slutat, för den återförsäljaren hade båda märkena. Och då frågade man om jag ville gå över och sälja Volvo istället. Så där halkade jag in och på Sveriges största märke. Ja. Jag visste inte ens vad det skulle innebära. Men jag fick ju lite reaktioner också om att många tyckte det var konstigt. Jag var certifierad bankrådgivare, jag hade en ekonomiexamen, bra lön, bra förmåner och så skulle jag jobba på nästan bara provision. Det var det jag tänkte, hur liksom prestigemässigt, är inte det ett kliv ner enligt så här samhällets normer? Ja. Du har ju en utbildning, en ekonomiutbildning, du jobbar på en bank, det är fint. Ja. Nu ska du bli bilsäljare. Exakt. Berättade, jag pratade med Platinum Cars grundare tidigare. Han var ju, jag tror han var vd för Monster eller någonting sånt där i Sverige. Och då, ja men hans fru bara, men ska du gå och bli bilnasa liksom? Ja. Det trodde jag inte. Ja, men så kränger. Ja, kränger. Ja, ja, typ så. Men kände du någonting av det? Nej, men jag tänkte så här, okej, om allt skulle gå åt helvete, då räknar jag bakvägen, äter jag nudlar och går på liksom A-kassa, då får jag ihop ändå bolånet. Och går det riktigt bra och jag tycker det här är kul, då har jag bara liksom gjort succé. Min familj och jag, vi har gått igenom ganska mycket. Det har varit uppgångar, men det har varit väldigt mycket liksom nedgångar. Tuffa perioder ekonomiskt, tragedier, förlora nära liksom människor. Så jag var inte så rädd. Jag bara, värre har jag sett. Ah. Och om det är någon gång jag ska satsa på det här så är det nu. För jag har bara ansvar över mig själv. Jag har inte barn eller mina syskon mår bra nu. Familjen är allting okej. Så att nu riskar jag bara mig själv. Och jag klarar av att leva på nudlar. Jag har varit student. Nu eller aldrig. Jag kommer aldrig kunna göra det sen. Jag hade inte tillräckligt kul. Och jag ser inte jobb som liksom ett jobb och som ger mig pengar och som ska jag leva. Utan du jobbar ju ändå 8 timmar om dagen, om inte mer, nu för tiden. Och om ett jobb är ett jobb, då har du bara jobbat och längtat till helgen som är 2 dagar. Om ditt jobb är en hobby så har du haft kul 5 dagar i veckan och kul på helgen. Så helt plötsligt har du ett liv som är kul 7 dagar i veckan.
Så att jag tycker det var kul. Det där är intressant, för det finns ju många som skulle säga så här, men den här personen har gått igenom mycket och allt är bara tragiskt, men du ser det som en positiv grej att du har gått igenom mycket. Egentligen, jag älskar när du pratar det. Om det. Ja, jag har ju haft en vän som har följt mig hela livet, hon som vi cyklar med till Sävja. Hon sa det så här, i tonåren, bara, gud jag fattar inte varför du får gå igenom så mycket. Och jag var ju, i tonåren är man ju så, gud livet, fan, allting är så emot mig. Men man är ett offer. Antingen så kan man vara ett offer helt liv, eller så kan man vara den som gör något bra av det och ser det positiva i allting. Och firar det som går bra när det går bra. Jag är den som vaknar upp på morgonen och bara, kolla, det är grått ute, så mysigt, ska vi ta en promenad? Och min kille är så här, alltså jag fattar inte. Och så har du vaknat upp 4 på morgonen också. Fy fan vad jobbig. Men nej, men det där, jag tror många kan känna att så här, man behöver må dåligt också. Alltså man behöver, jag är inte alltid glad. 99% av tiden är det. Men du behöver också landa i dig själv och bara säga, okej, okay, nu är inte det här okej, okay, varför inte okej, okay, varför kommer de här känslorna, vad kan jag göra åt det? Lär känna dig själv, alltså det är så viktigt att vara vän med sig själv. Och ju mer du upplever i livet, desto bättre vän kan du bli med dig själv. Och när du är vän med dig själv, då kan du bli jättebra vän med alla andra. Men sätter du på ett skal och låtsas vara glad ena dagen, då kommer det att smälla tillbaka. Känslorna kommer till ytan förr eller senare. När du var introvert och folk inte kom ihåg dig, däribland jag. Var du liksom så här, fuck it, eller var det, eller mådde du dåligt av det liksom? Jag fattade ju inte riktigt att jag var introvert, och jag fattade inte. Men det tror jag inte man vet riktigt. Nej, man är ju så här, speciellt i familjen, man är ju en så här kultur där folk bara knackar på dörren och det är mycket gäster och man ska vara social och puss på kinden. Varje gång det kom gäster, då var jag så här, pappa vill att jag hälsar nu, men jag vill inte gå in i vardagsrummet och hälsa. Min stora syster, hon bara gick in, hej hej, är det bra? Och så gick hon ut till sitt rum liksom, och jag var så här, alltså ska jag verkligen typ så här. Men vilken brytpunkt när man lärde känna dig, år när var det som man inte har sett? Jag tror att det var så här 21-22 när jag liksom började ta för mig, flytta till Stockholm och började lära känna nya människor, för då kunde jag släppa det gamla. Och är man 5 syskon så kanske man hamnar lite mellan stolarna. Jag tänkte, det är svårt att bryta kulturen liksom sådär. Ja. Alltså, eller psykologiskt. Sen kanske inte alla upplevde mig så introvert som jag tycker att jag var. Okay. Men det var mycket mer i huvudet än det var i munnen. Liksom. Mm. Mm. Jag fattar. Det där är intressant. Jag är skitnyfiken på det där. Om du faktiskt är en introvert, eller om du alltid varit en extrovert som inte riktigt kommit ut. Och sådär. Jag ska ta hit en psykolog någon gång. Ja. Jag har ju en kompis som är livscoach. Jag tror ju på att allt i ditt liv ligger i dina händer. Du kan ju alltid påverka allting. Så är det så att det går några tankar, ja, men då har jag sökt hjälp eller bilmentor. Eller liksom. Min kompis pluggade till livscoach. Jag bara, hon behövde en försökskanin och jag hade aldrig hört talas om vad det var. Man behöver ju ingen livscoach. Liksom. Man är konstig om man behöver en coach. Mm. Men vi alla behöver coacher. Zlatan behöver en coach. Alltså, du behöver träna. Du behöver lära känna dig själv. Världen ändras. Jättekonstigt om inte du själv ändras. Fan, det är bra. Hur, förutom livscoach, gör du någonting för personlig utveckling? Det är också lite så här, jag har analyserat mycket och man har ju aldrig haft någon som har sagt att nu ska du hoppa dit, nu ska du ta det steget i karriären, nu ska du jobba på det här sättet, utan ibland är det så här, nu ska du på scen och prata, inspirera. Oj, hur gör man det? Upp med en bok i Storytel, börja läsa, praktisera, hur kan jag implementera det här i mitt liv, lyssna på någon podcast, om vi behöver ta nästa steg i jobbet. Under mina promenader, jag går promenad varje morgon, joggar eller promenerar. Då brukar jag alltid ha reflektionstid och stoppa bara liksom en timme innan alla andra vaknar och så bara, just det, där kan vi lösa så, det där kan vi lösa så. För det finns en tendens att många människor bara springer i ett ekorrhjul och stannar aldrig upp. Och det är jättebra kortsiktigt. Men om du bara tar dig några minuter och stannar upp, så kommer du på så bra grejer som sen kommer hjälpa dig långsiktigt. Och istället för att göra det en gång per år när du åker på semester, så har jag börjat göra det varje morgon. Så jävla bra. Det där har jag funderat på att göra flera gånger. Jag har inte tagit tag i det. Men varje gång jag gör det så är det VM-mästerskap i reflektion. Alltså. Ja, för dina erfarenheter i livet är ju ingenting om att du stannar upp och gör någonting av dem. Alla människor tar emot information. Lite för mycket information idag. Men de människorna som sticker dit, det är de som faktiskt gör något av den här informationen som hjälper dem själva. Men sen när du varje gång du kommer till någonting som du behöver lära dig, då söker du upp information för just det. Ja, jag har väldigt mycket förtroende för människor liksom, och så vet jag att det är en bra författare, så passar jag på att läsa en bok. Jag tycker om också att hämta information från min omgivning.
vem är min publik? Har jag vänner som är lik den publiken? Jag är nyfiken på hur de tycker och tänker. Jag hade besök nu från Volvo New York som ska öppna upp en studio också. Och deras marketing manager var här och så sa hon det. Så blir det en grand opening och liksom, vad ska jag göra? Jag bara, New York? Alltså, hallå, jag bor i Stockholm. Mm. Jag tror att ni i New York är lite bättre än oss här. Och så sa jag det till henne. Jag bara, vet du vad, jag tycker du ska åka hem och så fråga din mamma och pappa, vad gillar de när de går på ett event? Fråga dina vänner, springer lite runt på gatan där. Vad gillar de människor? Vad kommer de ihåg? Säg inte att du ska göra ett event, men vad kommer de ihåg? Och så fick jag henne att börja prata om sitt drömbröllop. Och hon pratade bara om känslor. Och då sa jag, du tar de här känslorna och försök hitta dem hos människor och skapa det i ditt event istället. Snyggt. Det är bra. Ja, det kändes bra efteråt. För jag kan inte säga till någon att göra vad som helst. Men det handlar om att fånga informationen runt omkring det och göra någonting av det. Det är sjukt intressant. Det här med personlig utveckling är ju någonting man skulle kunna prata om i så här 100 år. Alltså. Ja, jag älskar min största, min nördiga sida. Jag bara kollar på kameran. Så här, den största nördiga sidan jag har. Här kommer den. Ja. Jag älskar ju människor och profiler, färger, bokstavskombinationer, alltså inte inte ADHD och jag menar IT-vetenskap. Och jag älskar, inte för att sätta människor i fack, men försöka förstå varifrån deras uttryck, tankar och idéer kommer ifrån. Har du funderat på att läsa på psykologi och så här? Kanske har du gjort. Jag läser mycket sådana böcker. Och jag har lärt mitt team att jobba med det, och det har varit mitt framgångsrecept när jag sålt bilar också, att vara en kameleont och försöka möta kunden på deras profil så att de känner sig okej, okay, check, hon förstår mig. Har du någon sån här bok eller någon formula som sticker ut som är extra intressant för dig? Alltså den lättaste att ta just nu, jag började plugga det här för 11 år sedan, det var ju färgerna omgiven av idioter. Nu har ju den gjort jättesuccé. Så den är ju det bästa, och man ser ju att alla människor börjar läsa och förstå färgerna, alla börjar prata om färgerna, men det jag inte ser det är att människor inte använder det. Applicerar det liksom. Ja, precis. För det tar ju tid att förstå, inse och sen använda. Jag har ju tränat på det jättelänge, så jag gör ju det i sömnen. Jag gjorde det med min läkare på akuten när jag hade hjärnskakning. Liksom, okay, här kommer en blå person, bli blå så att du blir klar snabbt. Så här. Bli blå. Nej, men så här, jag gör det så här undermedvetet. Ja. Och det handlar egentligen om att jag har bråttom och jag vill ha saker och ting smärtfritt och jag vill att alla ska må bra. Så att om jag bara anpassar mig lite grann och försöker förstå dem, varifrån det kommer, så kommer jag kunna nå mitt mål lite snabbare. Helt rätt. Och du gick in på att det fanns vissa framgångsfaktorer i ditt bilsäljande. Mm. Och det har du gjort jäkligt bra ju. Ja, tack. Jag blev bland de topp 10 första året i branschen. Första året i branschen. Det var det där året när du blev tvingad in i bilbranschen. Ja, precis. Så jäkla sjukt. Berätta lite grann då. Hur har det gått? Vad har du jobbat inom bilbranschen och hur har det gått? Alltså nu har det varit, det har blivit 8-9 år ändå, och jag kom in där för att jag tyckte så här, jag vill göra något nytt, jag vill träffa människor, men jag trodde inte att det skulle bli så jobbigt som det blev. Jag kom in liksom i en bransch där allt är provision och man räknas på pinnar och du kan inte de här produkterna. Jag vet att jag än idag blir retad av en av mina killkompisar som fick höra att jag sa fåtölj istället för passagerarstol. Hur kan du säga fåtölj? Vad var det här nyligen? Nej, men det här skedde första året. Och fattade, eller min gamla försäljningschef där. Då, första gången jag skulle leverera en bil så sa ah, men gå och kolla om du har dina vinterhjul rätt. Då, så här, dubbat eller odubbat i rekonden. Så jag bara, ah, jag kollar! Och så bara, rekond, vad är en rekond? Är det en person i en avdelning? och så bara dubbat, odubbat, hittar bilen. Bara, hur ser man skillnad på dubbat och odubbat? Och så gick jag tillbaka till min chef, du, hur ser man skillnaden? Och han skakar på huvudet, bara, gud, vad har vi liksom... Vad har vi gjort? Ja, vad har vi gjort? Och efter ett år bara, tada! Det är det här jag kan. Det är inte så jävla viktigt, dubbat eller odubbat. Nej, men det var tufft i början. Alltså, det fanns ju kunder som var helt fantastiska, kollegor som stöttade en, men det var ju mycket jobbigt också att man började prata med en kund som sen... Vill du ha en kille? Vänder sig en, nej, de säger inte ens det. De bara vänder sig till en manlig kollega som går förbi. Fy fan vad douchigt. Men hur många procent skulle du uppskatta att det är killar inom er bransch? 90? Ja, jag tror det. Ja. Det är ganska många. Man vill jättegärna ha mer kvinnor. Mm. Och jag själv efterfrågar fler kvinnor i mitt team.
Men jag är alltid ute efter rätt profil och senaste rekryteringarna har bara blivit män. Mm. Det är sannolikhetslära också. Om det är fler män som söker så är oddsen större att det blir fler män. Men jag hade utvecklingssamtal med en av mina kvinnliga medansvariga nu, bara för någon vecka sedan. Och så satt hon bara, Sabina, en utmaning. Och jag har så här manliga kunder som bara tittar på manliga kollegor när de kommer in och de slutar prata med mig. Vad jag gör för fel? Jag bara, gud, lever det fortfarande kvar? Hon bara, men gud, har du också upplevt det? Mm. Men du har inte märkt det på senare tid, eller? Alltså för dig specifikt. Nu är jag i andra typer av miljöer. Mm. Och där finns det ju självklart också fördomar, människor med fördomar, människor som inte har fördomar. Mm. Men man ser det ganska snabbt och jag hanterar på ett annat sätt idag. Då tog jag det väldigt personligt. Nu vet jag att det är liksom... Har du lite slutat tänka på det också, eller? Ja. För att det händer så ofta kanske? Eller så är man så van, så man vet liksom hur man ska... Många gånger när någon underleverantör ska komma och träffa chefen och så kommer jag ut och bara ser blicken så här, chefen. Jag kan tänka mig också. Det ung tjej alltså. Ja, alltså så här, jag ser inte ut som en chef, nej. Jag ser inte ut som hon som driver Volvo Studio i Stockholm. Det har hänt också att min vd har skickat upp mig för att ta emot priser för Volvo här i Stockholm och då har jag bara Volvo Car Sverige tar emot priset och så kommer jag upp och alla bara Who's that guy? Jag bara Volvo! Alla bara Men jag tror också att de ser storheten i det, att Volvo vågar tänka utanför boxen. Mm. Att det liksom, vi behöver inte gå på standard man, ålder i kostym, utan vi vill göra något nytt och då vågar vi ta in nya. Och mitt team som jag har fått bygga, det är ingen som har lagt sig i där. Jag har fått bygga det teamet precis som jag vill ha det. Vilket är liksom en fantastisk möjlighet. Mm. Och ingen har ifrågasatt mig på det. Och jag har ju valt att aktivt inte välja människor bara från bilbranschen. Okej, okay. Varför är det viktigt? Alltså jag tycker så här... Jag ville ha en eller två personer kanske som hade lite erfarenhet. Men jag besatt ju allting själv. Den erfarenheten som finns. Och nu lät ego, jag kan ju det bäst själv. Nej, men det var inte så. Men jag ville inte att vi skulle hamna i samma mönster. Mm. Jag ville att varje gång vi har en utmaning skulle vi tänka utanför boxen. Och det var lite därför. Och jag har sagt det till teamet, ni alla är olika. Det finns en anledning till att jag har anställt olika profiler. Det är utmanande att skicka upp en utmaning och säga så här, okej, vi har det här problemet, och så får de diskutera en lösning och alla ser olika vinklar eller har olika idéer och erfarenheter. Men när vi väl kommer på en lösning så blir det oftast succé. Peppar, peppar, det har inte blivit något misslyckande än. Så här. Men det gör ju att jag får också bita mig i tungan och inte säga vad jag tycker. För jag vill att de ska skapa det själva. Och de får vara i sin storhet och presentera sina idéer och jobba med sina idéer. Och det blir oftast precis som vi inte har gjort i branschen tidigare. Och det är lite det vi är på väg. Vi måste ändra bilindustrin, vi måste framåt. Berätta vad du gör idag då. Ja, idag är jag studio manager. Volvo Studio är ett helt nytt koncept som kommer från vårt moderbolag. Och den första studion öppnade vi upp i Milano. Sen öppnade vi upp den i Tokyo. Och i Stockholm hade vi redan ett showroom, så den håller vi på att göra om nu. Så sitter med ena foten i den renoveringen och andra foten med att driva mitt team som vi har flyttat över till en pop-up under tiden i The Lobby. Okej. Okay. Och uppdraget för studiosarna är också, just det, jag ska nämna, vi håller på att öppna den i New York, eller vi har precis öppnat den i New York. Vad gör en studio manager då? Ja, uppdraget för studiosarna är egentligen att ta, man kan säga att produkterna har gjort den här premiumresan. Vår marknadsföring har gjort den här premiumresan. Jag vet inte om du har sett Zlatan-reklamer och sånt. Jo, och bara för de som kanske inte är jätteinsatta i det. Mm. Vad det betyder. Volvo hade ju ett varumärke. Nu tänker vi känslomässigt och bildligt. Säkerhet och sådär. Säkerhet och så som det var. Och ni har gjort en resa som är lite mer åt lyxhållet. Mm, premium. Och det är sen hur långt tillbaka? Första gången jag fick höra det här var faktiskt efter att jag hade blivit toppsäljare, fick vi åka ner till Dubai. Och där stod... När var det du blev toppsäljare? 2011. Varför blev du toppsäljare? För att det var lite som studierna. Det gick, det var jättejobbigt. Det var så jobbigt. Alltså efter 3 månader, jag bara, nej! Jag kom hem iskall från liksom, att ha fastnat i en folla där man har bilar och så är det snö. Och så var det dagen innan julafton och liksom, jag blev blå och bara... Jag kommer ju upp där. Mm. Sen bara, nej, men när jag ändå satsar 3 månader, ger ett år, bocka av det. Och mitt trick var ju människor. Om människorna börjar gilla mig så kanske jag
kan bli vän med dem. Om de gillar sin vän så kanske de köper bil. För de är ändå här. Alla människor som tar sig tid och åker till en bilhall har någonstans en köpsignal. Man tar inte sin fria tid och åker ut någonstans bara för att. Sen kanske inte du vill köpa en stor bil eller du vill ha en liten bil eller du vill ha en leksaksbil. Men någonstans så har du någonting inom dig som gör att du åker dit. För vår tid är jätteviktig. Så varje person som kommer in tänkte jag så här, okej, okay, det här är Sabine som kommer in och gör sitt livs viktigaste köp. Mm. Henne ska jag ta hand om på det sättet. Och egentligen bara höra, vad behöver de? Och ge alla den tiden och känna sig viktiga. Och även om du ska köpa bil om ett år. Men fine, vi håller kontakten, vi håller relationen, jag uppdaterar dig. Eller om du ska köpa bil nu. Och sen strukturen. Jag gick ju ganska snabbt, kollade på alla säljare. Någon var duktig på att hålla nöjda kunder. Någon var duktig på att göra volym. Så jag plockade ju all information. Sen studerade jag Halland. Insåg så här, okej, okay, Sabina, mellan klockan 9 och 11 är det helt dött. 11 till 13 är det fullt med människor som bara springer. Det var en lunchrestaurang där inne. Efter det är det dött igen. Och sen på eftermiddagen efter jobbet är det ramlar in människor. Helger är alltid familjer, då är frugan med. Då, är liksom, då har du tiden. Så jag satte min offertuppföljning mellan 9 och 10 på morgnarna. För då var det ändå dött. Mm. Klockan 10 till 11 så körde jag mailen. 11 till 13 så var jag bara närvarande mottaglig för kunderna. Så körde jag en lunch och sen mailen igen. Och sen kvällsruschen liksom. Och så började jag om. Och så hade jag som mål, räknade ut 5 offerter blir en affär. Så om jag gör 5 offerter om dagen, antingen proaktivt eller i hallen, så kommer jag ha en affär om dagen och då kommer jag nå mitt mål. Så jag kan gå hem glad och liksom, nöjd. För i början åkte jag hem och gud, jag har inte gjort en affär, jag har inte gjort en affär, vad händer nu? Kommer till jobbet, ögonen är helt ledsna, stressade och skrattade för kunder och bara, hej, vill du köpa bil? Alltså, det, är så här, det funkar inte så. För er som inte ser det här så stirrar hon väldigt obehagligt när jag bara, vill du köpa bil? Snälla, jag jobbar på provision, jag måste betala hyran. Jag har en ekonomiutbildning och jag står här, hjälp mig. Jag kan räkna. Måste betala lön, eller lånet. Nej, men så då var jag lite så här, så satte jag struktur på det. Och när jag satte struktur på det, då kunde jag bara vara närvarande. Mm. Och det har jag också fått höra av en gammal kollega. Hon sa att när Sabine satt med en kund, då fick man inte ens uppmärksamhet. Hennes fokus var bara 110% personen framför dig. Och det var också för mig att om jag delar på min energi eller mitt fokus, då har jag slösat min energi åt två håll. Men om jag bara fokuserar på uppgifterna framför mig här och nu, då har jag gett 110% och då kommer det förmodligen bli succé. Du har verkligen utnyttjat dina svagheter till dina styrkor. Alltså din liksom energi och sånt där, och det som jag skulle säga att jag har okoncentration för jag har för mycket energi. Det har du liksom. Okej, nu är jag här, fullt fokus. Jag lägger max energi på att se, är det här en blå person eller en röd person? Så att jag snabbare kan sticka härifrån. Det, är det, det var på sjukhuset, för jag gillar inte sjukhuset. Men annars är det så här, ja, men jag fattar, nu sitter men, jag här och så typ, det finns ingen anledning att min telefon plingar eller min mail plingar. Mm. Man är mer effektiv när man fokar på en sak i taget. Det där är ju en jättestor missuppfattning. Förlåt att jag avbryter det hela tiden. Men multitasking var ju populärt. Mm. Det känns som så här, hela 2000-talet. Liksom. Men det funkar ju liksom inte. Nej. Alltså, vi är stenålderns människor. När vi jagade så jagade vi. Mm. När vi var hemma så var vi hemma. När vi åt så åt vi. Vi satt inte och liksom, jagade åt samtidigt. Nej. Det gör vi idag. Vi går ju på stan samtidigt som vi äter någonting. Eller liksom, det är ju sant. Pratar i telefon. Eller, ja. Och stenåldersmänniskan, det är liksom, går tillbaka till alla dieter och träning. Och allt går ju tillbaka till det. Det är det som Nej, men optimalt oss. Är ju bara att köra all in på en grej. Och det märker man när man sätter sig med en enda grej som man, där man inte kan lyssna på en podcast eller göra någonting annat samtidigt. Då går det så jävla mycket fortare också. Och du ställer ju frågan nu, så här, vad händer om jobbet, tankarna tar över? Släpp det, foka på jobbet. Mm. Men har du en struktur så kan du vila i den. Vet jag att okej, nu går det undan, jag har föreläsning nästa vecka, jag måste få inspiration. Ja, men fredag, lördag, söndag ska jag gå PB, då kan jag ta de bitarna då. Och då kan jag bara släppa det istället för stressa hela dagen och vara nervös i några dagar. Liksom. Snyggt. Förlåt. Ja, strukturen och vad var vi inne på? Och sen var jag nog ganska närvarande för kunden, säljet där. Många av mina kollegor kunde höra sig så här, det här är driver supporter paketet och den har du dittan och dattan och dattan, och kunde bara och jag bara, säljaren vet inte vad han pratar om, kunde fatta ingenting hur liksom och jag var mer så här, tycker du om teknik? Ja, tycker du om hjälpmedel i en bil? För alla tyckte inte om det. Ja, bra, vill du testa dem? Mm. Då gick jag ut och bara, den här lampan blinkar när det kommer liksom. För, alltså, det är stories här, story sell, fact tell liksom. Mm. Så att, då förklarar det
så att kunden känner sig bekväm och bara okej, du kan åka ut och testa den här funktionen. Medan gjorde du inte det så kom kunden tillbaka och bara, den piper och blinkar, jag fattar inte vad som händer. Och då har du liksom, då är du så långt ifrån kunden. Kunden har så många hinder innan den kan ta ett beslut. Så kunden måste ju förstå dig och din produkt för att kunna ta ställning. Och det är din uppgift att säkerställa det egentligen. Sjukt bra tips. Och det var en av dina framgångsfaktorer, eller några av dina framgångsfaktorer. När att du blev... förstå min kund och verkligen förstå behovet. Mm. Och sen strukturen i det. För jag tror inte många upplevde att jag hade struktur, för det såg inte ut som det. Jag gick ju där i hallen i 3 timmar och bara, lunchtid, hej kund, hej kund. Eller så här, helger, wow, jag städade undan. Ingen av mina kunder fick leverans på helger eller hämta mattor. Eller, det var bara så här, full fokus, nu kommer det vara massa nya offerter. De andra har jag redan. Mm. Jag behöver inte lägga energi på dem. De lägger energi på måndag. Och folk förstod. Mm. Jag styrde ju mina kunder väldigt väl. Jag sa inte liksom när vi lämnar bil, utan jag sa, din leverans kan du få nästa vecka. Jag har onsdag klockan 14, alltså efter lunchrusningen. Eller säg fredag klockan 10, alltså mellan offertuppföljningen. Och så var det så här, 1 eller 2. För man lär sig sälja att man ska göra 1 eller 2. Men man kanske var extra smart att göra det när du har död tid. Det där är sjukt bra. Det där är riktigt bra tips. Jag tror, ja, nu går jag utanför podden här. Fan vad bra det där är. För det finns ju ofta så här, tips som återkommande, men den här är riktigt bra. Tidigt i min säljkarriär, då var det en chef som sa att det går att styra kunden. Jag bara, nej, det är helt omöjligt. Om jag håller på att få in ett möte och jag ska träffa den personen som jobbar dygnet runt, när jag får in det mötet, då måste jag ta det. Nej, det går att styra in. Om du säger så här, kan du, och är lite ödmjuk i telefon, säger, kan du den här tiden istället? Ja. Den här eller den här tiden, som alternativgrejen som du säger, så går det. Och om man säger att det inte går, så kommer det inte gå. Men det går att styra kunder också. Fan, det är ju inte robotar det. Liksom. Mitt bästa trick var så här, är du bilsäljare, lyssna noga nu. Bästa tricket var så här, mina kollegor bokade alltid leveranser på fredagar. För alla människor vill hämta sin bil på fredagen innan jobbet. Och så, eller innan helgen, och så kör den hela helgen. Jag förstår det. Det var trångt i leveranshallen, ena kunde komma sent, sen skulle nästa säljares bil in, och så var det bara... Men det man glömmer också att fredagar är den dagen man bara, bra tjänster, ska gå och kika på en bil. Mm. Så jag styrde alla mina leveranser till måndag till torsdag. Fredagar var golvet tomt, för alla krigade i leveranshallen. Ah. Så jag passade på att ta alla kunder i hallen. Snyggt! 15 offerter där nu. Det där får man som naturare i skolan. Logiken. Nej, men det är liksom, man får, det är det här jag menar. Backa tillbaka, spring inte ekorrhjulet. Backa tillbaka, kolla vad som funkar. Och sen gå in och implementera det i ditt jobb. Mm. Jag hade också kunnat springa i det här ekorrhjulet och bara leverera fredagar för att alla kunder ville det. Men jag vill inte heller ge kunden den stressen. Skynda, ah, kul att du vill hämta din bil, men vi måste ut snabbt för du var sen. Det vill inte du höra när du kommer hämta din nya bil. Men om det är tomt i hallen och det är bara vi och jag kan ge dig 110% av min tid och energi och inte ha någon mejl eller samtal som rullar i mitt huvud, då får du också en bra upplevelse. Och då blir du nöjd. Drömmen. Då fattar jag varför du blev toppsäljare. Ja, tack. Och det var på Volvo, eller? Ja. Ja. Men vet du det, varumärkesresan. Volvo. Ja. Mm. Då satt jag där som toppsäljare, vet du själv. Då får man åka så här på resa. Det vet jag. Ja. Kanske också varit i Dubai. Jajamän. Nej. Jag hade varit där ett år innan med mina tjejpooler, liksom. Vi hade partat på så här. Och så vann man resa dit och så åker man dit. Jag har ju riktigt inte fattat än liksom, att hur stort det här var. Att Volvo är Sveriges största märke och jag har liksom kollat in där. Och vår nuvarande vd Christian Elvefors var då säljdirektör. Och vår USA-chef Anders Gustafsson var vd. Så att jag åker ner dit och så är vi där, för jag är fantastiskt liksom, de tar hand om oss på bästa sätt, och så har vi en konferens och där visar de upp de här framtida bilarna och lägger upp en S80 och så visar de S90. Jag bara, uppväxt i Märsor och liksom, min första bil var en BMW och så här. Bara, snygg bil, men det tar typ ganska lång tid att utveckla en bil, hur snabbt ska det här gå? De bara, nej, men vi ska flytta Volvo från Volvo till premium. Jag bara, skitkul att man har mål. Och sen fick jag en prisutdelning och de här herrarna var faktiskt superfantastiska. De verkligen såhär, Sabina, stopp, du är grym. Och jag bara, nej, men vi alla är grymma. Vi alla har liksom sålt bilar här. Jag bara, nej, alla här har jobbat väldigt länge med det här. Vissa av dem har en bra kundstock och de har vunnit det här priset, men du kom från ingenstans. Liksom. Jag bara, och det var första gången jag insåg såhär,
wow. För jag trodde att jag var där av ren slump. Ah. Jag trodde jag hade haft tur. Jag skulle ju bara betala så här bolånet. Och räknade mina 45 om dagen. Så här. Och så gjorde jag det en gång till då, bara för att jag tyckte så här, jag måste bevisa att det inte var tur. Året efter direkt eller? Ja, precis. Ja. Mm. Sen var jag klar, för jag hade ju inte hoppat in i bilbranschen för att köra fina bilar och tjäna provision, utan jag ville ta nästa steg. Och sen hamnade jag på ett annat märke då och fick lite en annan typ av ledarskapsutbildning. Eller utveckling ska jag säga, för jag trodde att jag skulle bli CAM och företagssäljare. Så på den vägen, och sen hade man ju så här, sett Volvo på distans. Kunde komma in och prata om nya Volvo, och man hade sett reklamen och det bara växte, och den här bilen jag hade sett på presentationen i Dubai, den började rulla på gatorna. Och sen efter ungefär 4 år där borta så ringde då Christian Elvefors som hade blivit vd för Volvo Car Sverige. Han var faktiskt väldigt grym, han höll kontakt med mig hela tiden. Han kunde dyka upp i Stockholm och vi kunde ta en kaffe ibland och någon lunch ibland. Och liksom, han vårdade den relationen. Fan vad snyggt. Ja, helt otroligt. På det sättet. Ja, men så här, han har så mycket att göra. Och jag är en som bara lämnade skeppet. Ändå höll han kontakten. Och så ringde han och bara, så nu är det dags. Nu är det dags att komma tillbaka. Utlåningen är klar liksom. Jag bara, utlåning? Så här. Jaha, okej. Vi behöver ta lunch i Stockholm, det datumet kom. Så här. Ja, träffa honom. Ja, vi har en grej på gång, jag kan inte prata om vad det är, men liksom, du ska komma tillbaka. Så här. Jaha, jag flyttar inte till Göteborg. Jag bara, nej, men det är lugnt i Stockholm. Ja, men jag har blivit ledare nu. Ja, jag vet, du ska bli ledare här också. Liksom. Bara, vart? Okej. Okay. Och jag gick lite igång på det här, att man liksom, jag visste inte vart jag var på väg. Och sen fick jag träffa en ledarskapscoach. Mm. Min vd sa då liksom att du ska få träffa en herre som ska beskriva din roll. Och då gick jag in och träffade den här herren, och så i en och en halv timme grillade han mig på min personlighet och bara pressade mig och stressade mig, och sen bara, ja, men jag tror att du klarar det här. Jag bara, vad är det jag klarar? Så fick jag åka ner till Göteborg och träffa ett gäng från facket som bara grillade mig också. Jag bara, visste fortfarande inte vad det var? Nej, jag fattade inte riktigt vad som komma skall. Men jag gick igång på det så här, gud, de utmanar mig. Fan. Och sen hade jag enormt förtroende för Christian. Då. Och sen signade jag och fick hela blueprinten för vad en studio är. Att vi strax öppnar i Milano, vi öppnar i Tokyo och vi ska öppna i liksom Stockholm. Vi behöver renovera showroomet och få ta över showroomet, bygga upp ditt team, skapa liksom rätt kultur, började projektera för renoveringen. Det är så här, så mycket jag har gjort senaste tiden som jag varit ny på. Shit, vad kul. Ja, så att varit mycket flygresor till Göteborg, för Volvo är inte bara... Du har lite göteborgsdialekt. Ja, det. Jag är där en gång i veckan. Alltså. Ja, men har du hört flera säga det? Ja, alla bara, åh vad kul, är du också i Göteborg? Jag bara, nej. Men vad är det du gör nu då? Alltså Volvo Studio är ett showroom. Mm. Så om du har sett premiumresan för produkten och marketing, så kommer du få se den inom retail i våra studios. Okay. Kan man säga. Det är dags att liksom ta nästa nivå och inte bara vara ett showroom, utan ett sätt att visa bilindustrin hur framtiden kan se ut. Men är det för företag att komma dit och kika, eller är det för alla? Alla är jättevälkomna, och vi vill att alla ska känna sig hemma. Vi kommer skapa en central mötesplats. Det ska kännas naturligt, det ska kännas modernt. Vi kommer bygga in en kaffebar. Jag kan inte prata om allting, men vi kommer bygga in en kaffebar. Så du kan bara komma på morgonen, ta ditt kaffe innan du ska iväg på ditt möte. Du behöver inte kolla på bil, men du ska känna dig hemma. Lite som många andra börjar göra, att du får olika saker på en och samma plattform. För det jag pratar om nu, det är det vi håller på att renovera och skapa i showroom. Mm. Och lobby är ju bara en tillfällig pop-up. Mm. The Lobby, för er som inte vet, är en plats i Stockholm som en ny galleria på Regeringsgatan som AMF Fastigheter har öppnat upp för att testa och utveckla retailmarknaden, för att lära sig om kunders nya beteende. Just det. För det har hänt mycket, förut gick man till butik, sen började man handla på nätet, men man vill kanske ändå prova i butik. Så allt det här testas, och man byter varumärken med jämna mellanrum i Lobby. Så det är både stora och mindre varumärken har funnits där. Och... sjukt intressant. Mm. Så en liten test, du måste komma test, förbi. Ja. Mm. Lätt. Det har varit mäklare där, det har varit nya upcoming bolag, det har varit Kicks har varit där, vi är där. Det är liksom... Alltså det är olika företag som kan hyra in sig där och testa sina retail eller detaljhandels
produkter. Ja. Och sätt att sälja på. Som små pop-upper fast väldigt smärtfritt. Ja, jag ska lätt komma förbi där och, någon dag och kika. Men då är det alltså som ett showroom dit folk ska känna sig välkomna och komma dit och kolla på bilar också. Och kolla i den här skärmen också. Ja, i det lobby, ja. Mm. Det är lite så här försmak av det som komma skall i studio kan man säga. För det är två tydliga ben. Ena benet handlar om att stärka vårt varumärke. Och sen andra benet är att sälja pilotprodukter eller pilottjänster. Vi kallar det för abonnemang. Så att vi får lite olika strategiska produkter som vi tar ner och så säljer vi dem och ser vi lite feedback och så ändrar vi lite och så kör vi igen. Mm. För mig som är lite dödlig och inte kan så mycket om bilbranschen så låter det superintressant. Men vad menar du med olika produkter, olika bilar? Ja, produkten. Man kan säga så här, förr i tiden så ville man ju köpa en bil, man betalar pengar och så äger man den bilen. Idag ser vi en trend där människor inte vill... leasing. Ja, precis, mer. Leasing. Mm, man hyr bilen. Och det har ju gått jättebra med leasing och alla tycker det är jättebra. Tills de lämnar bilen. Eller tills de inser under ägandeperioden att okej, jag behöver något mer eller jag har inte allt jag behöver. Vi säljer någonting som heter Care by Volvo. Och det är mer ett abonnemang där allting ingår. Alltså... Sandflyt ingår till exempel. Så om du har din bil här och så ska du på möte i Malmö och så är du van att köra bil. Så när du går av flygplatsen då skulle du vilja ha din bil där. Men då kan du egentligen ta en Sandflyt för det ingår i ditt abonnemang. Eller om Hertz rabattering ingår också i det här abonnemanget. Så om du två gånger per år åker till fjällen och därför vill ta ut en stor bil, klassiskt så här, kunde mäta alltid bagageutrymmet för att de brukar åka skidor och så gör de det bara några gånger per år. Och varför betala för en bil i tre år som du bara utnyttjar maximalt i två gånger per år. Då kan du hyra en, ta ut en liten bil och sen när det är dags att åka till fjällan så kan du hyra en hörtsbil. Sjukt intressant ju. Så det handlar om att möta återigen kunden där kunden är. Vad behöver kunden? Och sen har vi lagt till fullt med garantier, liksom förlängd nybilsgaranti, rostskyddsgaranti, alla liksom servicer. Det ingår, så när du väl tar ut det här abonnemanget då ska det inte vara några om och men. Hur ser ditt team ut då? Är du ansvarig där eller? Jag är egentligen, det är ju det här, egentligen är jag studio manager och studio manager är ansvarig för den operationella verksamheten av studio. På de övriga studierna som man öppnat upp en satt studio manager och så har man teamet liksom. Här har jag fått vara med, faktiskt också spännande, utmanande men spännande att vara med i renoveringen. Så jag har ena benet där och sen efter andra benet i min operativa verksamhet. För jag har byggt mitt team först och sen bygger jag lokalen. De har ju fått lokalen och sen byggt sitt team. Så vi har skapat kulturen och den har vi flyttat. Alla som jobbar med människor och team vet att det är jättesvårt att få till ett bra team. Jag har ju helt fantastiska människor och de vill jag ju vårda. Så därför är de i The Lobby. Och de är väl totalt tre säljare som har specifika liksom ansvarsområden. Och sen har vi tre konsulter som hjälper till och jobbar deltid och så har vi en event- och marketing manager som hjälper till med event och marknadsföring och lite så. Kommer det vara mer så här i framtiden än stora bilhallar? Så att stora bilhallar blir typ lager? Alltså jag tror att stora bilhallar kommer vara kvar men att man kommer ha ett annat typ av syfte. Ett annat utbud också? Eller? Ja, för du kan ju inte flytta liksom verkstäder och däckförvaring och sånt till innerstad. Däremot så tror jag att människan idag ändrar sitt beteende. Förut åkte man ut fyra gånger till en bilhall innan man gjorde ett köp. Nu åker man ut en gång för att man har tagit fram all information på nätet och vet vad man vill ha när man går in. Jag tror att man måste fånga kunden där kunden är. Idag är inte kunderna heller. Alla åker inte till en bilhall. Många gånger har jag sålt bil över kompisar liksom, som har sett på Facebook att jag har lagt upp någon kampanj. Jag har alltid sett det som min plikt att informera människor i min omgivning om vad som händer inom mitt jobb utifall att de har behov av någonting så att jag kan hjälpa till dem. Hela tiden vara on top of mind. Ja, precis. Så social selling funkar även för bilsäljare? Ja, men absolut. Du kanske har behov av en bil om ett halvår. Jag har ju fortfarande så pass bra relationer med många kunder som kan ringa mig och fråga om rabatten på det märket på den bilmodellen är rätt. Mm. Och jag tycker det är superhärligt. Sen är jag tydlig med att jag aldrig jobbar med det märket men jag har kontakter och kan kolla liksom om du har fått en bra prisnivå. Och sådär. Men jag älskar bara hur man kan lyfta luren och komma till mig för att... Du är experten inom i deras liv. Det är så häftigt. Men jag tycker det är så här jättecoolt att jag är första namnet som dyker upp. Att man har det förtroendet. Och den vill jag vårda och ta hand om på bästa sätt. Fan vad viktig poäng. Hur gör man, alltså hur ska man göra då för att hela tiden vara första namnet i
någons huvud. Ta hand om alla. Mm. Alltså, så fort du kommer i kontakt med någon som säger, pratar om din bransch och pratar med dig, så finns det någon signal. Den personen har liksom, vill veta någonting. Och min uppgift är då att ta hand om dem på bästa sätt. Även om jag skulle sitta på en middag och dricka för, lite för mycket vin och så börjar någon prata illa om någonting som har hänt, något problem som har hänt när de gick till någon verkstad, oavsett märke. Eller, jag får lyssna in det där. För det som jag nämnde i början, det är en information som jag sen kan använda vid något annat tillfälle och göra en handling av. Mm. Om några år kanske jag sitter i en verkstad och ska utveckla den. Då vet jag att många människor hade utmaning med att lämna nyckel, säg, för det är det enda jag får höra på de här middagarna. Då gör jag någonting bra av det. Mm. Bil är någonting som står människor väldigt nära och det får man ha full respekt för. Oftast största eller näst största köpet man gör i sitt liv. Ja, och det är så här små skillnader. När jag levererade bil så ville jag alltid täcka över bilen. Och bara så här, nej men det är en stor händelse. Det kan vara ditt livsköp. Du kanske drömt om att köpa det här märket hur länge som helst. Sen blev det den minsta bilen med liksom, inte sämsta, men väldigt enkel utrustning. Eller så var det den dyraste av dem alla. Oavsett så täcka över bilen, släck lamporna, jag vill ha 100% närvaro. Varje gång kunden kom det var så här, är du redo? Vissa så här, ja, du är lite töntigt va? Mm. Ska jag ta en bild på dig när vi täcker av? Och folk bara, fan. Men jag såg ändå i ögonen, så här, någonstans så var det ju stort. Och sen bara, tada! Och det var en kollega som sa till mig, så här, du, alltså, jag fattar inte, det där är en billig bil, varför gör du lika stort på den som liksom... Jag bara, men för dig är det en billig bil, men du vet inte varifrån den kunden kommer. Du vet inte hur mycket det där betyder. Hon eller han kanske har sålt allt för att kunna köpa den där drömbilen eller liksom haft ett jobbigt liv och förlorat allt och liksom det här var sättet att komma tillbaka. Vad vet jag? Men jag får bara göra det bästa av situationen. Så det är väldigt viktigt och liksom... Fan, jag ryser lite. Ja, men, nej, men för mig har alla kunder varit viktiga. Alla människor är viktiga. Det är inte bara kunderna. Det är liksom... Jag var på Almedalsveckorna förra veckan och det var en herre som snäste åt mig. Jag ville hjälpa honom med en grej och han hittade något annat fel på mig. Och jag ville hjälpa honom ändå och så hittade han ett till fel. Och jag kände bara så här, gud, han, det kanske har hänt något i hans liv som gör att han behöver få ut det på någon. Och jag är helt rätt person att ta det. Lugnt, kör liksom. Jag kan inte ta det personligt. För man vet aldrig var människor kommer ifrån. Och det, när vi var och hämtade kaffe lite innan så berättade du lite mer om allting som du har gått igenom och så. Och det är ju, ska det behöva vara så för att man ska hitta empati och förstå människor? Det är hoppas inte alltid så. Inte det. Nej, men, jag hoppas inte det. Sen finns det de som går igenom väldigt mycket men ändå inte hittar empatin. Som blir tvärtom också. Ja, och jag förstår, det är lätt. Det är ju som du sa, lätt också att man istället tar ut sin ilska eller misär på någon annan. Liksom. Men, det gör jag. Mm. I gymmet. Inte på någon misstänker jag. Nej. På något. Nej, men jag har blivit sjukt stark av det här. Jag har gått bootcamps. Just nu är min PT en jiu-jitsu-kampsporttränare. Jag blev så stark av att omvandla den här energin till så här positiv energi. Man mår så bra. Har du läst boken Hjärnstark med Anders Hansen? Nej. Men den är så bra för han berättar hur hjärnan liksom påverkas av träning och vilken typ av träning och vad som krävs. Och liksom. Så förut tränade jag mycket för några år sedan. Om man ska se bra ut, nu är det beach 2018. Och nu tränar jag bara för att liksom kicka igång hjärnan och veta att okej, jag har ett viktigt möte nu. Tar jag den här joggingrundan så kommer jag ha bättre minne, jag kommer ha bättre fokus. Klart jag ska gå upp och ta den. Och så joggar jag klart och så kommer jag liksom till mötet och vet att jag är fokuserad. Vad är det som händer nu då med Volvo framöver? Hur mycket får du berätta? Jag tror att renoveringen blir klar här till hösten, enligt tidplan. Och då flyttar vi verksamheten från lobby tillbaka till studio. Mm. Det är 3 plan som vi kommer inviga. Men jag skulle säga så här, om du vill ha kul, hålla koll på Volvo eller vara först på bollen inom bilindustrin, lite framtiden, inte bara bilindustrin men generellt retail, så skulle jag säga att då måste du absolut besöka oss. LinkedIn är ju där du kommer uppdatera folk. LinkedIn, ja. Vi har hemsida, Volvo Studio Stockholm har vi ett Instagram-konto som heter. Vi har Volvo Studio Stockholm på Facebook, så där kommer vi också informera. Vad kör du för bil själv? Just nu kör jag XC40. Har du sett den? Nej, men jag kommer i alla fall komma förbi lobby där. Så välkommen. Och kika, och jag rekommenderar andra att göra det också utan att ha varit där. Det låter kul. Ja. Men vad händer nu då? Nu under sommaren, ledighet?
chilla. Jag har tagit hela 2 veckor semester. Wow. Men jag är mitt i den här renoveringen och det är en väldigt omfattande renovering, så att kommer jag jobbat större delen av sommaren eller kommer jobba. Så tar vi en större paus när renoveringen är klar. Och vi är i höst då, förhoppningsvis. Det är viktigt med reflektionstiden. Det är väldigt viktigt. Vet du vad jag ska göra? Jag ska ta en powerwalk direkt efter det här. Åh, men gud, vad kul! Vad glad jag blir! Ja, det ska jag göra. Den tar jag faktiskt med mig. Gud, vad kul. Vill du lämna med ett sista säljtips? Så här, det finns 2 saker. Gör bara det du har lovat, så kommer du ha sjukt nöjda kunder. Och om du är osäker på om du kan leverera det du har lovat, underlova och överleverera. Vet att du kommer att svara inom 3 dagar, säg 7 dagar. Och ring 3:e dagen eller 4:e dagen. Men underlova och överleverera. Den där är grym. Så snyggt. Det har varit skitkul att ha dig här, Sabine. Ja, men jättekul att få vara här. Oh, ja, men verkligen. Det var sjukt bra snack. Och det känns som att vi har mycket mer att prata om. Så vi skulle kunna göra om det här någon gång. Ja, vad kul. Och snacka om massa annat. Sen måste jag få kika på din bil. Är den här utanför? Ja, det är den. Ja, men då ska jag följa med och kolla på den. Ja, och följ Sabine på LinkedIn om ni vill följa hennes uppdateringar. Och sen så är det volvocars.com. Och sen Volvo Studio där. Snyggt. Tack och hej. Vi hörs. Ciao. Det är bra. Hej.